Den här veckan hålls World Federation Against Drugs i Stockholm, ett forum som samlar nationella narkotikabekämpare från bland annat Sverige, USA och Ryssland för att diskutera hur droghandeln och dess konsekvenser bäst ska bekämpas. Ja, med Sveriges linje i kampen mot narkotikan, totalförbud och nolltolerans som gäller här börjar ifrågasättas runt om i världen, också från högt uppsatta ledare. Maria Larsson är barn- och äldreminister och ansvarigt statsråd för regeringens narkotikapolitik. God morgon, välkommen hit. Liksom Ted Goldberg som är professor i sociologi och narkotikaforskare sedan många år. Du menar ju att svensk drogpolitik inte fungerar. Varför anser du det? Därför att varenda parameter man tittar på pekar åt fel håll. Det är lättare att få tag på narkotika nu än någonsin. Renheten i drogerna är högre än någonsin. Priserna är lägre än någonsin. Vi har 400 dödsfall i narkotikarelaterade död vartenda år. Dubbelt så mycket som Nederländerna. Vi har lika många tunga missbrukare per capita som Nederländerna, trots att de har en liberal politik. Men de har inte alla de repressiva åtgärderna som vi har infört. Så det finns ingenting som talar till den svenska narkotikapolitikens fördel. Det låter som kriget mot narkotikan är förlorad när du beskriver det på det här sättet. Ja, jag tror att hur mycket man ogillar det får man acceptera faktumet är att narkotika finns i landet. Vi har inte kontroll över produktion, vi har inte kontroll över smuggling, vi har inte kontroll över langning, vi har inte kontroll över någonting. Och det innebär att narkotika finns i landet, det kommer att finnas i landet. Och nu är det dags att sluta fred med narkotika och vi måste lära oss att leva. Jag återkommer till vad det skulle innebära, men vad säger ministern om det här? Det låter som slaget är förlorat och du är ganska själv där uppe på bastionen. Det kanske inte är en riktig beskrivning. Jag kan hålla med om att tillgängligheten har ökat. Den har ökat dramatiskt. Både i vårt land och över hela världen. Inte minst internet fungerar som en inköpskälla för många ungdomar. Och vi ser också förändrade attityder bland ungdomar, exempelvis mot cannabis. Så det är en utmaning. Men det är inte så att slaget är förlorat och det är inte så att svensk narkotikapolitik är misslyckad. Tvärtom skulle jag väl säga, så är det så att vi har väldigt många studiebesök från andra länder som kommer hit och tittar på hur vi gör för att ändå ha en låg, förhållandevis låg andel ungdomar som testar narkotika. Och jag skulle vilja säga att det är flera bitar som måste vara på plats. Det är inte så att man kan ge upp den här kampen, därför att droger är farligt och därför så är det en samhällsangelägenhet att se till att de inte finns legaliserade i samhället. Man behöver ett bra preventionsarbete så att kunskapen finns på plats hos ungdomar, hos föräldrar. Föräldrar är fantastiska när de har kunskap för att kunna argumentera med sina barn och ungdomar. Vi behöver naturligtvis begränsa tillgängligheten så mycket det bara går. Och därför så är den nya lagstiftningen som handlar om att polis och tull kan beslagta och förstöra ännu icke narkotikaklassade produkter jätteviktig ingrediens. Dessutom behöver vi bra vård och behandling och där sker en utveckling hela tiden. Men Ted, när det gäller svensk förbudspolitik som är ganska stark linje, vad är dina åsikter gällande den? Och varför vilka mekanismer är det som gör att det inte funkar? Ja, för att vi har inte kontroll över de tre saker som jag redan sa. Vi har ingen kontroll över produktion, vi har ingen kontroll över langning och vi har ingen kontroll över smuggling. Och vi kan inte skaffa oss det heller. Vi har försökt nu i 40 år och det har inte fungerat. Vad skulle funka bättre då? Ja, de alternativen vi har att välja på är exempelvis avkriminalisering som man har prövat på i en massa länder. Inte massa, men ett antal länder. Och det har inte haft den effekten där som Maria Larsson talade om. På vilket sätt skulle samhället bli bättre om man avkriminaliserar det? För att en del av oss tänker att då flödar det fritt knarket, ungefär som alkohol. Ja, det är flödar ganska fritt nu. Mer än hälften av Sveriges ungdomar, 16-24 år, säger att det är lätt att få tag på narkotika i sin närmiljö. Mer än hälften. Så det flödar redan. Vilket sätt skulle man komma åt de här problemen som många till exempel i Sydamerika talar om, de sociala problemen? Ja, därför att man tar ifrån narkotikakartellerna deras ekonomiska bas. Det vill säga, de pengarna de kartellerna känner på narkotikaförsäljning går till vapen. Och då blir de som en stat i staten. Och det tvingar de stater som är där nere att militarisera för att bekämpa dem. Så att istället för att satsa pengar på utbildning och på demokratisering så blir det en militarisering istället.
Är du på det? Det finns ganska många som talar om legalisering idag. Också bland världens nationer. Och det ser jag med väldigt stor oro på. Jag tror att vi behöver göra precis tvärtom. Att mobilisera. Därför att det är en internationell fråga. Det är väldigt mycket av smuggling, det är väldigt mycket av odlingar på andra håll i världen. Därför måste vi börja samarbeta på ett mer organiserat sätt med andra länder som tycker som vi att vi måste hålla stånd, att vi inte ska kapitulera inför det här. Därför så har jag igår kväll en middag med USA, med Ryssland, med Italien och med Storbritannien. Just för att tillsammans med dem hitta en väg framåt där vi kan få fler länder som ansluter sig för den linje som vi tycker är rimlig, nämligen en restriktiv narkotikapolitik. Det finns ganska många länder som också är intresserade av det. Samtidigt så ska vi hålla igång alla de här delarna, både med ett bra preventionsarbete, en bra vård och behandling. Inte stigmatisera, men den tidiga upptäckten blir möjlig tack vare att vi har ett kriminaliserat bruk. Det ska man inte glömma. Jag tror den linjen skulle fungera som Marie. Nej, men vi har prövat med den hur länge som helst. Vi har haft den svenska narkotikapolitiken nu i över 30 år. Och allt pekar åt fel håll. Någon gång, om vi pratar om internationellt samarbete, i år är det 100 år sedan som man hade Haagkonventionen för att ha ett internationellt samarbete kring kontroll av droger. Det är ett 100-årig tradition och det har inte funkat. Någon gång får man se fakta i vit öga. Oavsett om man gillar idén eller inte, drogerna finns här. Tack, tiden är slut där. Vi ska lämna till nyheter. Ja. Tack för att ni kom och belyste det från olika håll. Tack så mycket. Ny nyheter.